Hej, mitt namn är Sven Thoren. Vi ska ha ett tricktipp om switchback blunt 270. När man gör en switchback blunt slide så kommer du switch in mot railet. Du ligger på hälkant och sen vill du få över tailen på andra sidan av railet och ligga på din vänster fot om du är regular. Och sen är det bara att försöka locka in brädan på railet och slutet av railet så poppar du bara av en 270. Tricket med att få runt den sista 270 är att du lockar in brädan men samtidigt måste du vrida på axlarna. Och sen i slutet av railet så bara vrider du med benen och snurrar runt. Lycka till!